vi har valt att jobba med har utifrån att vi kan bidra till en god miljö. Samåkning, det är en jätteviktig del som vi ser att vi kan bli bättre på. Åka via kommunikationer som finns, buss, tåg. Men också faktiskt ställa sig frågan vid möten om ska det vara ett fysiskt möte. Vi behöver ifrågasätta kanske mer om det går att mötas digitalt. Vi börjar med oss själva. Vi behöver fokusera på våra medarbetare inom kommunen och att vi kan förhoppningsvis vara goda förebilder när det gäller, kommer till resor. Jag tror att det är viktigt att känna att man är en del av en helhet i att om andra kan bidra till någonting och förändra sitt beteende så kan säkert jag göra det också. Projekt jobbar vi många gånger med och det är ju bra. Det kan vara väldigt bra under projekttiden. Men vår förhoppning är att det här är någonting som ska sättas i vår organisation och inte vara bara av tillfällig karaktär.